Jag är ett djur och en vinter har jag sovit. En ynka liten älg. Så stilla som en stock, som en klump av järn. Låt mig berätta om den här ynka lilla älgtjuren. Då skiter du nog ner, är du med? Och mitt hjärta slog i dvala så sakta. Som vågorna i himmelmora kärn. Ta det lugnt, farsan. Vänta här nu. Släpp mig själv! 3 ton. 50 taggar. Det är en djävulsfest! Jag vill stanna här i solen. Jag vill dansa och ryta. Jag vill dricka som vatten allt dagarnas ljus. Kolla spåren, farsan. Stansa bilen, Lukas. Bada där vår gröna isflakar flyta. Och rulla och skrubba mig mot gnisslande grus. Kärring. Yes. Och rista mina tänder i stammarnas bark. Jag ska böka under tyvor och rötter och fnisa mot halvtina mark.